Tjena YouTube! Välkomna till en het video här på min kanal. I dagens video ska vi ha något riktigt roligt som vanligt. Det är så här att vi gillar ju Skybases här på Kebbe AB. Och jag gör ännu en gång en Skybase. Denna gången så gör jag det med bosen, alltså pilbågarna, Impulse Bow. Men det händer ändå rätt så roliga grejer för att folk liksom klättrar upp till min Skybase. Och ja, det är en rolig Skybase-video helt enkelt. Dra jättegärna tumme upp för om ni gillar Skybases. Subscriba jättegärna och använd supporta Creator Code Kebab i shoppen om ni gillar mig och vill supporta mig helt gratis. Koden försvinner varannan vecka, så man måste skriva in på nytt varannan vecka. Men tack till alla er som använder min kod. Vi hoppar in i videon så får ni ha det fett bra. Vi ses. Hej. Okej, Skybase 2022. Vad gör man? Vad är liksom planen? Alltså, finns det någon riktig plan? Så det jag behöver nu, det är ju en shockwave bow. Vad tycker ni om min skin kommer då? Skala 1-10. Alltså, skriver man 4, då är man en hater. Alltså, den är väl ändå helt okej. Det är kanske inte min bästa, men helt ok måste den väl ändå räknas som. Den må ju ändå vara helt ok, va? Okej, jag ska lära er alla hur man bygger en skybase. Vad är? Jag har en fråga till er. Vad är prioriteringen med en skybase? Ja, precis. Prioriteringen är mats. Och vad är näst mesta prioriteringen då? Mycket mats. Ja, det är näst mest. Första prioriteringen mats, andra prioriteringen mycket mats. Vad är då tredje prioriteringen? Bygga högt. Ja, det skulle man kunna säga. Kolla den här rakt i facet. Hur är det miss? Alltså, jag är ju solklar med de träffarna. Det här är en pleb. Alltså, använder man firebow, då är man en pleb. Ska jag pickaxan bara för skojs skull? Ska jag pickaxan eller? Nååååå, no! Lilla gosse! Tom Holland står och skrattar åt dig. Det går inte att träffa med den, jag lovar! Jag tror inte den är gjord att träffa med. Ja, jag vill ju ha den här eld-tjufräsen. Rakt i facet. Kan inte komma några fler. Kom igen, någon mer kan väl komma till mig. När vi ändå är igång. Ha? Jag hinner inte ens farma mina skybase-mats. Jag kan kalla det för aimbot eller kalla det vad ni vill. Om jag ska göra skybase, varför går jag inte bara för laman då egentligen? Alltså, det här är sån perfekt zon för skybase egentligen. Ja, perfekt är det. Nej, jag ska göra skybase detta gamet. Trodde jag. Nu är det verkligen kört. Åh, rip! Varför ska folk på mig liksom? Söta snälla Tom. Det är så himla rip. Ärligt talat, finns det något hopp till att fortfarande göra skybase? 300 mats. Eller ska jag lägga det hoppet på hyllan? Alltså, det har varit folk på mig hela detta gamet. Hela gamet. Jag har inte kunnat farma för jag har varit i fight hela gamet, så jag har inga mats. Jag ska försöka köra min dumma skybase. Var med nu. Hur mycket mats tar det att komma upp till skylimiten? Alltså, mats till en skylimit. Hur mycket tar det? Alltså, bara för att komma upp, tänker jag på då. Alltså, jag har världens sämsta förutsättningar. Det är i så fall om nästa zoom blir typ här och jag börjar bygga skybasen där uppifrån. Det kan funka. Det kan jag köra på. Jag går upp och dödar han. Och sen bygger jag skybasen. Hur fick han golvet där uppe? Jag fattar inte. Nu har jag mats. Det enda jag behöver nu är bow. Här har vi en. Nej, jag vill typ inte stöda han. Jag har gått och farmat 3000 mats. Var börjar jag med min sky? Okej, vänta. Nu behöver vi... Jag behöver fixa en grej här nu till att börja med. Nej. Alltså, nu är skybasen... Åh, det här är så dåligt.
Skybasen kommer gå över det berget. Det är inte bra. Det är the worst possible. Ska jag börja bygga Skybasen nu in till denna zonen eller nästa zon? Vad tror ni är bäst? Kanske är det bäst att börja bygga där utifrån. Det borde ju ändå vara legit bra. Vänta, om jag börjar där ute i vattnet, kommer jag nå hela vägen dit i värsta fall? Det här kan bara gå åt ett håll. Alltså, de kommer ju lätt att se detta. 22 pers kvar. Lätt att någon ser detta. Alltså, det här kanske funkar då. Det här är den sämsta placeringen av en skybase över ett berg. Det är aldrig bra. Alltså, det här känns ju... Det känns ju som jag är högre än skylimiten, eller? Kom här nu allihopa. Vad tror vi då? Skybase med pilbåge. Kolla, alltså det är så dåligt placerat. De som är där kommer ju lätt att se mig. Det är det som är problemet här. Det är jättedåligt placerat. Zonen får inte hamna där. Yes. Yes! Det här är bra, det här är riktigt bra. Så länge inte han som sköt mot mig gör någonting så är detta bra. Han bygger med mig! Va? Nej, varför gör de så här? Jag kan ju bli... Kan jag bli bannad för detta eller? Åh! Alltså, kan jag bli bannad för detta? Eller? Alltså, varför? Nej, alltså jag vill ju typ inte vara man här. Ska jag döda han eller vad gör jag? Ska jag döda han? Alltså, jag känner mig så taskig. Jag känner mig riktigt taskig. Jag känner mig riktigt tråkig. Och riktigt... Alltså, fy fan vad dum jag är. Nej, jag måste göra någon förlåt emot. Alltså, det där var så... DC63, var det det bästa? Haha, jag är ledsen alltså! Men jag var tvungen. Jag vet att... Det här är sån karma. Det här är karma! Alltså, det här är sån karma. Oh my god, might. Fortsätt ladda. Där har vi andra killen. Alltså, bara inte sista zonen hamnar här igen vid bergen. Alltså, det är den totalt sämsta zonen som jag kan få för en skybase. Ja, jag slutar med... Ah, nej, alltså, kolla! Det är samma skitcirkel igen. Alltså, jag kommer aldrig kunna göra skybase här med de här bergen. Det finns liksom inte. Hur är det möjligt att två games i rad blir samma cirkel? Jag fattar inte det. Hoppet är väl kanske att ingen kollar ut här, liksom. Men jag gillar inte att vi är över berget. För det är lika med RIP. Och jag har heller ingen heal-off. Ser ni, jag är typ inte ens över berget. Ja, vad säger ni då? Kommer jag klara det eller inte? Ja eller nej allihopa? Allihopa, ja eller nej? Hur mycket mats har jag? Jag har ju typ inte ens mats detta. Okej, okay, det är ändå bra. Det är inte så långt. Det kan funka. Never say never. Jag har handsvett som vanligt. Ja, det har jag. Inte så mycket dock än som jag brukar ha. Förra gamet när jag byggde här, då var det 22 pers kvar. Nu är det ju bara 12. Så att skönt, det finns ju ändå hopp. Men mitt problem detta gamet är ju min mats. Hur mycket mats tas det på 255 meter? Vet någon det? Alltså, hur många meter går man för en mätbit liksom? Om jag gör så här. Det är om vi mäter här. Enkel mätning. 5 meter tar 10 mats. Hur många mats kommer du då ta dit? Du tar man 255 delat på 10. Nej. 255 delat på 5. Vad är det? 255 delat på 5. Kan de kolla det snabbt? Eller vänta. 5 meter där. Vänta. 5 meter. Ta 255 delat på 5. Är det någon som kan det? 51. Alltså kommer detta ta 510 mats då. 51 gånger 10. 510 mats. Kolla om jag har rätt. Jag kan ha fel. Ska jag ta dagens skämt då? Okej. Är ni redo för dagens skämt? Dagens skämt. Vem... ska man anlita om man vill fräscha upp väggarna? Ta Peter. Ni kan ju skratta även om ni tyckte det var kul. Kom igen. Skratta i alla fall. Skriv haha. Nej, det är kört. Ta Peter är död.
Oj, oj, oj! Clutch of the year! Kebeni Kajse! Ta Peter långt härifrån. Vad säger ni om den då? Ha? Vad säger ni om den då? Jag har gjort skybases sedan jag föddes. Ingen kan stoppa mig. Okej? Okay? Jag kan bygga om, upp och göra det 1000 gånger till. Med Peter. What a save! Alltså jag vill ju göra en ny skybase, eller? Jag ger ju inte upp. Det är väl inte för sent även i detta gamet att göra en skybase liksom. En mini. Mini skybase. Ja, det var en epic save. Timat och klart i det minsta detalj. Okej, okay, hur mycket mats har jag? 1200 mats. Ska jag köra en till skybase här då? Vad säger ni? Ja eller nej? Vi ger inte upp på skybases, okej? Okay? Vi är Kebbe AB. Det där kändes lite oroväckande. Eller? Alltså varför är det alltid någon jäkla P12 som ska med mig? Alltså det är karma. Det är sån karma. Det är karma of the year. Alltså why? Ja, lät it up. Precis, lät it up alltså. Fy fan. Åh, varför är det massa P12 som kom upp i min skybase för? Åh, jag skulle bara gått med han. Tjo tjo, tjena tjena chatten. Hallå hallå allihopa. Välkomna. Hej hej, välkomna ska ni vara. Ägt. Oj oj oj, vilken jäkla kill. Lättast kill ever. Ja, det är en bot. Ah, var det bot? Ah, ja, noll kills. Ah, rip. Det var alltså en NPC. Wow, vilken bait. Jag ska prioritera typ heals. Det kanske jag borde göra. My god alltså. Ah, jag har så dåligt aim för jag har mus som jag aldrig använt. Det här är kört allihopa. Kan ju knappt träffa någon med mitt aim alltså. Det ser inte ljust ut med min skybase. Jag behöver typ döda någon känns det som. Typ han här ser ut som en riktig pleb. Men varför går det inte att bygga där nu för? Alltså. Här ser jag ingenting. Ser ingenting här. Alltså hur ska jag se han? Alltså det är helt sjukt. Helt sjukt hur dålig syn man har om man inte kör med performance mode. Det är nästan typ så skrämmande. Att man ska vara tvungen och liksom sänka så mycket på kvaliteten och allting. Bara för att man ska kunna se. Håller ni inte med mig? Här kommer nästa Riff V-Bucks video ut. Den kommer ut idag. Kolla på YouTube. Jag tycker inte detta är fair. Jag har inga mats nu. Jag
Jaha. Hur gör vi denna skybasen då? Jag antar jag försöker bygga den här ifrån. Go farma här sen bygga. Det är det som är så rip. Är man i fight i ett helt game, då liksom har man aldrig tid att farma upp. Så vill man inte döda dem i fighten. Kan jag bygga det på detta materialet jag har eller? Det är risky, men det känns typ som jag tar något val. Det här är inte bra. Att ta denna. Jag måste upp lite. Har ingen medkit? Nej, tappar jag medkitet där nere? Eller? Åh, nej, jag tappar mitt med. Åh, vad otur. Okej, det finns hopp. Vi är inte uppe här på Keba AB. Det finns mycket väl hopp till denna. Har jag några Kebelievers eller alla gått och lagt sig? Ja, jäkligt dumt att jag tappade mitt medkit. Det var riktigt mycket rip. 5 pass kvar. Det här kan funka. I'm not even joking. Så länge de är i fight där borta. Nej, det här ser bra ut. Det här ser ut att vara bäst hittills. Men de som kör med performance mode. Vi ser dem denna bron jättetydligt. Alltså supertydligt om de bara kollar hit. Det är det som är problemet. Att folk ser. Jag hade ju aldrig sett det. Men folk som kör med performance mode som typ 100% av alla gör. Hade ju sett denna. Kom igen nu då. Kom igen nu, Emme. Du kan ta detta. Vi tror på dig. Påfarande 5 kvar. Här kör vi. Härifrån. Här är skitbra. Kom igen nu då. Yes. Kan jag komma högre upp? Alltså det här är is. Där är jag. Här är jag på max limit. Här. Vad säger ni då? Allihopa. Sista försöket. Kan det bli en win? Vi har en där borta. Kolla han på mig. Nej, det är han inte. Han fightas mot någon. Nice. Så det är 2 där borta och så är det en här. Och ingen har attention på mig. Det här är skitbra. Jag har ingen heal. Så jag vet inte hur jag ska ta detta. Men jag har de bästa förutsättningarna ever. Där du är en. Shit. Så länge det är 2 kvar. Så länge de 2 som är kvar är vid liv och fightas mot varandra. Så är det typ semilugnt. Dör en av dem så är det kört. För då kommer den sista börja kolla uppåt. Där har vi en. Okej, bra. Han överlever. Där har vi en. Ska jag skjuta eller ska jag försöka göra trickshot på vägen ner och ta dem? Vad är coolast? Jag har så mycket handsvett nu alltså. Nu skulle vi behöva Peter. Trickshot, okej. Oh, jag har inte mycket mats. Jag har inte mycket mats allihopa. Kolla där, där har jag läge. Ska jag? Om jag får läge, skjuter jag då eller? Jag har zonen. Skjuter man ju jag får läge. Om jag får läge. Det är ju one shot. Om jag då har rakt i facet. Där. En mot en. Jag är 2. Och jag har sån handsvett. Skjuter jag nu och missar. Då är det ju kört. För då har jag ju sabbat det. Då har jag verkligen sabbat det. För då kommer han fatta att jag är här uppe. Jag har sån jäkla handsvett. Åh, vilken fegis. Åh, vilken fegis. Wow. Alltså, vilken jäkla chicken. Jag har typ ingen mats. Jag har ju inte mats i en sån här fight i alla fall. Jag har inte mats. Nej. Köp en lott. Du är boxad. Nej. Åh, jag skulle försöka ta high ground igen. Ah, ja. Där har vi det. Aj, vilken tråkig. Alltså, vem skjuts ner från Skybase 2022? Ha? Så jäkla tråkiga. Ska jag säga. Som sköt ner mina, de som försökte teama med mig. I alla fall, där har vi det. YouTube. Skybase med Bose. Skybase med Bose. Det gick inte att vinna. Men kul hade vi uppe i luften, eller hur? Med teaming också. Det gillar vi. Karma. Detta är karma. I alla fall, se ni detta på YouTube. Dra en fet tumme upp.
subscriba, använd Creator Code Kebab om ni vill supporta mig, så ses vi i nästa video. Peace out.